rätt mycket. Gör det? Ja. Nu tar lite här då. Så då. Ska vi ta även den här då? Och dra i den? Gör det? Ja, det tar vi av. Ja, men nu har vi precis seglat här under Torsöbron och idag så ska vi inte vända här och vi har inte börjat sjunga ännu. Utan det blir sång senare kanske. Vi har diskuterat detta om det ska bli sång eller inte. Men målet idag är faktiskt att segla hela vägen runt Torsö. Där är Torsö. Och det här är planen som jag hade tänkt ut. Jag har tittat på windy.com hur det skulle blåsa under dagen. Så vi hade tänkt att segla iväg här från hamnen upp hit förbi Torsöbron, där var vi nyss. Och vidare upp här så. Kryssa upp så och ner så här. Blivit lite slag till. Jag trodde inte att det skulle gå att... Och varför den är lite så här, inte helt jämnare, för att vi väjar för lite hinder här som finns i vattnet. Här till exempel så ligger också en stor grej. Ett grund här som man inte får köra på. Kryss upp så och sen så ner här hela vägen. Ner tillbaka till hamnen så. Förutom här i Laxall som vi ska naturligtvis äta vår räksmörgås. Det är obligatoriskt, det kan man inte hoppa över. Men när vi kommer upp här så märker vi att vinden blåser från nordost istället. Så att vi klarar inte att hålla den kursen som vi hade tänkt framåt här. Utan får gå iväg här, ni ser den gröna som vi har seglat. Här gjorde vi liksom ett försök att svänga upp här emot, men det går inte. Och istället så hamnar vi på den här sidan och bestämmer oss då för att försöka segla runt först den här fyren så, inte krocka med den där, och sen försöka följa den här linjen ut för att komma tillbaka hit ner och se om vi kan segla ner där då. Det var så vi hade tänkt och det är det som vi håller på med här nu, att försöka bestämma den nya kursen och sådär då. Och då kommer vi liksom utanför, den här kan vi ju se på GPSen, men nu måste vi titta i sjökortet istället och så. Och då är vi ju väldigt glada att vi är två personer, en som kan styra båten för det blåste ganska mycket här, och en som kan hålla på med navigationen, eller vi kan hjälpas åt med de två sakerna så man inte behöver göra exakt båda samtidigt. Ja, men då ska vi se, då lägger vi om kursen här nu strax. Och titta på sjökortet här. Där är nordpricken. Så vi ska förbi den och upp mot ön. Det är Fjällholmen där och sen så rakt västerut då. Men först ska vi ta oss förbi nordpricken så vi inte går på de här grunden. Och sen så kommer vi segla så. Eller hur Björn? Vi seglar dit. Ja. Och ska vi fortsätta västerut då eller ska vi gå ner här igenom? Tycker du? Ska vi ta så och ner? Eller ska vi gå så ner genom de där två? Vi kan ju testa en kortare sväng. Det beror väl lite på hur... Vi har mycket motvind. Ja. Vi testar det får vi se. Men det är ju lugnt. Det kan vi ju prova. Det är ju inga bekymmer alls. Men nu är det verkligen så här. Nu har vi inte någon vad heter det? Vi har ingen linje utlagd i GPSen nu. Det är vi liksom... Nu måste vi liksom titta på kompassen här så vi kommer västerut liksom. Ja. Så det var liksom ingenting så här som vi kan följa som är förprogrammerat. Jag undrar om den här linjen som vi pratade om här. Om den liksom syns på GPSen. För det är väl någon fyr här inne. Den fyren som liksom är en linje ut så.
Men jag tycker vi fortsätter. Jag tycker vi fortsätter framåt. En bit till, ja. Vi har möjlighet att... Och ändra oss om det skulle behövas, liksom. Ja. Men du, ja. Linjen som vi ska följa, den som är utmarkerad på kartan, den finns också på GPSen här, ser jag. Så vi ska fortsätta lite till, så kan jag säga till när vi kommer fram till den. Ja. Den syns här. Och då ska vi se, då ska vi vara med och skota här också. Ja. Släppa på den sidan. Och den här behöver vi inte göra någonting med. Storen. Ja. Och sen gäller det nu att vi svänger lagom mycket då. Det finns ju ingenting att ta sikte på, liksom. Nej, det är, jag tänker kanten på fastlandet där. Ja, det kan nog vara klokt, kanske. Borde vara så att vi inte hamnar för... Nej, det och sen så ser jag på GPSen också, för vi kan följa linjen då. Ja. Och zoomar in här lite grann till och med. Okej, det är dags att slå. Okej. Är klart förslag? Ja, då får du lägga ner kameran. Nej, du måste få med det här på film. Det är viktigare. Ännu gör det här tryggt och säkert, tänker du? Ja. Ja, okej. Okay, ja. Ja, jag är klar förslag. Ja, klar förslag. Ja, jag slår. Ja, bra. Perfekt. Så. Och vi glasögonen. Då kan han dra den här lite till, tror jag. Ja, det kan vi göra, gott och väl. Ja, vi ser upp i kursen nu. Du får nog ta den, tror jag. Ja, jag tar den. Det här blev ju minst sagt besvärligt, därför att vi har för sydlig kurs. Vi ska alltså... Nu kommer vi alltså få kryssa lite här. Ja, då får vi göra det. Men det behöver vi inte göra så länge. Eller vi behöver inte hålla på med det så lång stund, menar jag. Men jag har koll här nu på grunden och så på GPSen här, så att det är lugnt. Nordpricken... Ser du den? Ja. Ja, där är den, ja. Ja, den är ju långt bort. Då är vi på säkra sidan. Ja, men du vet, kan vi hålla det här så kanske det går. Jag ska titta lite på GPSen. Vi ska se här om vi klarar att köra så här. Och det jag tittade efter där i den pyttelilla displayen, det var vinkeln på den här kursen. Jag jämförde den med vinkeln på den här kursen istället. Den utlagda så. Och då såg jag ju att den här kursen var mindre brant i förhållande till vinden än vad den här var. Men här gjorde vi ett litet misstag här, för att, eller ja, misstag och misstag, men om man tittar på hur vi seglade här, så hade vi kunnat klara hela vägen ner till den här om vi hade fortsatt på den här kursen. Här är ju ett grund som den markerar. Och hade vi fortsatt att segla i samma riktning där som vi hade där, så hade vi kommit hit. Men på den pyttelilla displayen så kändes det som att vi var väldigt nära det här grundet. Så därför så valde vi att göra ett slag.
Och då trodde jag att vi skulle kunna slå dem med 45 graders vinkel upp så här. Men det gick ju inte. Utan istället så kom vi uppåt på det här sättet. Och sen så fick vi göra ytterligare ett slag här nere. Men även där så trodde vi att det skulle gå. Och sen gjorde jag liksom lite olika försök att komma tillbaka till den här utlagda kursen som är lila, rosa lila här. Men här någonstans så skiftade vinden igen. Och vi pressades allt längre österut i förhållande till den kursen som vi ville ha. Och därför så fick vi kryssa hela vägen ner på det här sättet. Och om man tittar på de vinklarna som vi har i de slagen som vi gjorde, så ser man ju att det är inga 40, eller inga räta vinklar här liksom, utan vi pressades hela tiden tillbaka. Och varför det blev så, jag vet inte riktigt. Kanske är det avdrift i vinden och sådär, att det inte riktigt blir så. Det där är någonting som tittarna gärna får kommentera. Men det var ändå fint att segla här, och det var ju så här, man tittar utåt här då, så här är det liksom helt fritt, så bara massa vatten och himmel. Det var roligt att segla här kan man säga. Men det blev ju en mil längre, och när jag pratar mil så pratar jag alltså 10 kilometer längre på grund av det här kryssandet liksom. Ja, och den här extra svängen här uppe också förstås. Så när vi närmade oss Laxall så småningom då var vi ju ganska hungriga båda två. Men det gick jättebra att gå i land där och så, och det gick jättebra att segla ut därifrån igen. Och sen den här vägen ner, den har vi ju båda två seglat förut, så den kände vi ju väl till. Och Björn trixade med genade lite här och så. Och här så hade vi lite kappsegling med en annan segelbåt som kom här, en större segelbåt än oss. Den seglar vi ifrån. Men man kan säga att liksom resten av den här etappen, den var ganska odramatisk, eller vad man ska säga. Det gick bra att segla hela vägen. Men en liten sak ska vi bjuda på från här. Ungefär var vi då när det hände. Ja, nej, men det är på Björns begäran så har vi tagit fram gitarren igen. Han har säkert önskat sig detta, och jag är ju inte den som kan säga nej när Björn ber mig spela en låt. Och då blir Evert Taube här nu. Blir det, tänkte jag. En sjömansvisa. En klassisk sjömansvisa. År 1910 på våren i april, tre glada svenska gossar gick ombord på ångaren The Princess som gjorde 11 mil. Från Dover ställdes kosan till Bahido do Brasil. Vi kom på samma vakt och höll ihop på natt och dag. Det var Karl Alfred, Fritjof Andersson och jag. Vi mönstrade för trippen till skutan, hon var såld och assurerad för en halv miljon. Kaptenens namn var Jackson, en engelsman så bold, som jämt gick med revolven klar och hotade med våld. Besättningen var killingar av allra värsta slag, och så Karl Alfred, Fritjof Andersson och jag. Men höga assuranser, det är en farlig last. Vi märkte också snart att fan var lös. En natt jag stod till rodes, jag såg i all hast vår första styrman stuva ner ett segel och en mast. I skeppansbåt och styrbord, men jag kallar pojkarna, där slog Karl Alfred, Fritjof Andersson och jag. Jag fortsätter här. Karl Alfred snodde förut och snoka under däck, och Fritjof pejlar rummerna i smyg. Fick vi se en syn som först följde oss med skräck. Befälet ville dränka oss och skutan hon var läck. Minst halva assuransen, det tänkte skeppan ta. Det sa Karl Alfred, Fritjof Andersson och jag. Nu får vi vända blad här. En lång text här. Men Fritjof tog revolven ut i sin högra hand. 6 skott i den och 6 i fickorna. Och Hansson Deck han ropte och uppkom alle man.
Den första sommarknistar den blev skjuten, sade han. Och pumparna det gick och vi höll vakt på natt och dag. Det var Karl-Alfred, Fritjof Andersson och jag. Vi kom till San Diego, en stad på Gröna Nö, på västra kusten utav Afrika. Där fick vår då kapten och han styr med när sin lön. Det fördes till ett fängelse som låg där nära sjön. Men med små Santiagorna in under palmerna, där gick Karl-Alfred, Fritjof Andersson och jag.